Hallå och välkomna. Jag tänkte göra en liten ny grej. Jag har fått lite frågor som jag tänkte svara på. Helt enkelt så kör vi dem. The Flower frågar: kommer du köpa några Transformers War of Cybertron-figurer eller har du redan förbeställt dem? Well, som ni sett, jag har haft reviews uppe på Bumblebee, Prime och nu även Megatron. Så att, absolut, svaret är ja. Holson 85, han frågar: vilken är din favoritlinje Transformers, Generation 1, Beast Wars, Classics etc. Så som jag skrev till honom förut, att G1 är självklart skitcoolt, absolut, det är riktigt fränt, men det finns vissa dyrgripar där absolut som man bara måste ha. Men samtidigt så finns det Classics som för min del är det mina dyrgripar. Där försöker jag samla så mycket som bara passar in och som möjligt som går att ha och använda. Så det är helt klart min absoluta favoritline. Sådär. Så att, ja, det var svaret på den frågan. DC Spartan 117. Frågar här: Takara kommer göra en masterpiece Rodimus Prime, vad tycker du om det? Well, det är så här att masterpieces är inte någonting som intresserar mig än så länge, så där. Jag har siktet inställt på lite andra figurer och sådär som jag vill lägga ut pengar på. Så ja, tyvärr, det är inte någonting som jag är intresserad av. Men självklart så, alltså, de är jättefina och massiva först och främst. Och jag tror inte någon kommer bli besviken på Takaras släpp av Masterpiece Rodimus Prime. Jag tror inte att de kan misslyckas med den så hårt på så sätt. Vad jag har sett av produktionsbilder och sådär, de ser riktigt bra ut. Och sist men inte minst så frågar The Eternal: vet du ungefär när dessa Power Core Combiners kommer till Sverige? Svaret är nej, jag har ingen aning. Jag vet att Generations och Line ska eventuellt släppas i slutet på augusti i USA. Släpps de då samtidigt i Sverige? Det vet jag inte. Och räknas Power Core Combiners in i det släppet kan jag faktiskt heller inte svara på. Så att tyvärr så kan jag inte ge en bra svar på det. Fortsätt gärna att skriva frågor, skicka gärna frågor, alltså, som privata meddelanden, så jag kan samla ihop en hög, så kan vi köra några sådana här omgångar om ni vill med lite question and answers. Så att skicka massa frågor, jag ska försöka svara på dem så gott jag kan. Det kan vara vad som helst som är Transformers relaterat, så att det är bara att köra på. Så tackar så mycket för idag och vi ses. Hej.